känns det här då? Mangers. Det är skönt att ha bild på Selma där som man ska titta på när man... Ja. Tänk att du pratar med henne. Ja, precis. Och vad säger manaken om det här då? Något grymt fan. Satan, imponerad. Ja. Det sitter ju. Det är bara glas. Jag glömde den här delen. Får vi svarta. We're back from the dead. It's been 3 years, and well, here we are. Yeah. That special place you must stay too long. Probably break down and cry. We are the legion you despise. Defending my life, but don't mistake. Your cockroach shell is beginning to break. It's passing my mind. Precis, så den inte, då syns inte båda. Nej, precis. Ja, de har varit så himla lång. Jag tror ja, precis. Bra merch. Vad säger du? Merchen? Sådär? Ja. Eller sådär? Ja. Jag tror att det är John Lennon, eller? Mm, visst. Pang. Då är man här. Nu är man här, liksom. Ja, det är lite så. Jag har ju fått någon sorts Mark Wahlberg rockstar filmkänsla här över det hela. Hur har det gått till? Hur kom Gabriel in igen? Fan, det blir så jävla långdraget. Nej, men det var ju, grejen var ju så att jag höll inte alls på med musik då. Här lånar den. Ja, det är ett kamerastativ. Här har vi Gabbe. Helvete! Ska ni köra line? Kör festen, Johan! Ja, kör! Ja. Mm. Han är precis svart nu. Jo, vad heter Nerfe? Längst ner. We are the legion!